Jag går in och börjar göra lunch. Så går ni bara in efter ni har tagit av er. Att få jobba med barn i den här åldern, det är fantastiskt. De är som svampar, de är frågvisa och de är nyfikna. Maten måste serveras på bestämda tider. Då försvaret av Sverige måste upprätthållas på ett effektivt sätt. Det är ingen lek precis. Och jag har lite sås. Häll upp lite vatten till dig.